Djur en likformiga bildning av figuren i skala 1 och 3. Alltså vi ska förminska det betydande. Så har vi A där. 1 till 3. Så vi ska göra att det blir, om det här är en ruta, en ruta, en ruta. Så det blir så här bara. Så det blir jätteliten. B. Vi ska göra den dubbelt. Här är bilden. Här är verkligheten. Så det blir 6 stycken istället. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nej, 1, 2, 3, 4, 5, en till. Så. Det blir dubbelt så stor istället. Den här är inte lik samma skala om man ser så. Jag kanske kan förminska den så att det blir nästan lika stor. Så. Nu ser ni att det är en tredjedel där. Och två gånger där.